till ett mäktigt jubel från järnkaminerna och ett lika stort jubel från tillresta, fast dock inte lika många. Gulliganer ifrån Borås har banans 22 aktörer äntrat Stockholms i den närmsta perfekta gräsmatta här på Stockholms stadion. De tre domarna står där också. Det är Sven Holgersson från Löddingköpingen som är huvuddomare idag. Och på linjerna har han med sig Kenneth Pettersson, Norrköping, och Edvard Pruner, Värnamo. Abgar Barsom har alldeles nyss blivit utsedd till månadens lirare. Det är efter en omröstning på Svenska Spels hemsida. Och därefter en juryomnämnande, och därför har han en litografi lutad mot sitt ena knä. Och det blir inte mycket att säga om det. Kom hems expertkommentator Billy Lansdowne. Abbe Barsom är en härlig injektion i årets allsvenska. Ja, han har varit kanonbra. Även när det gick lite sämre för Djurgården inledningsvis. Abgar var en av de absolut bästa spelare. Han har varit pigg och det är en kul spelare typ. De yttre förutsättningarna på Stockholms stadion idag kan vi kort dra medan gul- och svartklädda Elfsborg hälsar på hemmalaget. Blåränderna i Djurgården. Det är lite blåsigt. En vind som växlar, hade John Pohlman sagt. Och ganska varmt, en 18-19 grader till synes i det närmaste perfekta förhållanden för att spela fotboll. Ja, visst är det det. Planen är lysande. Det är väl länge sedan jag såg Stockholms stadion. Plan så fin och... som du säger, det är bara spelen egentligen som ställer till det. Och matchen ska inte vara bra. Vi förutsätter det. Kompetens håller samma nivå som yttre förutsättningar. Och det är två lag som har lite grann att bevisa. Djurgården efter förlusten mot Norrköping senast då 2-0. Och Elfsborg som fortfarande har att bevisa att man på riktigt allvar kan spela bra även utan firma Svensson och Berglund. Ja, precis. Det är två nyckelspelare som har försvunnit. Men de killar som jag sätter, det är inte alls dåliga. Det är Stefan Andreasen och Jesper Bengtsson på inne mittfält i Edgeway. Håller väldigt hög klass och jag tror att de kommer på sikt i alla fall ersätta Anders Svensson på ett bra sätt. Det kan vara lite större problem kanske med Fredrik Berglund, för de har inte den spelartyp i truppen idag i alla fall, om inte de helt två nya killar har de kvaliteter. För Niklas Gudmundsson är en duktig anfallsspelare, men han är inte lika explosiv som Fredrik Berglund, och han har inte visat den målform som han visade för ett antal år sedan. De ändringar som Elfsborg har företagit sig sedan matchen senast är att Johan Sjöberg har fått utgå på grund av sjukdom. Han skulle annars ha spelat men fick stanna hemma i Borås, och därför så slänger tränare Bengt Arne Strömberg istället in Mikael Andersson. Johan Wieland tillbaka i mål, en av de mest intressanta målvakterna vi har i Sverige idag. Det är visst en mycket duktig målvakt som... ja, det är två stycken unga lovande talanger som står i varsin mål idag, och det ska vara intressant igen för dessa två. Och Djurgården då, jämfört med förlustmatchen mot Norrköping, ja, de stora ändringarna är väl då att man formerar om lite grann bland de tre främsta. Trojkan längst fram, där spelar från vänster Abbe Barsom, Christer Mattiasson och Stefan Berlin. Med bollen Patrik Eriksson Olsson. Niklas Rask söker just Mattiasson, och Mattiasson får det inkastet med sig. Den tar på Andreas Niklasson, vänsterbacken i Elfsborg. Berlin, första bollkontakt. Lagkaptenen Stefan Andreasson i Elfsborg slår den bollen i ända lykten på Stefan Rehn. Och som ni alla har kunnat konstatera så anfaller alltså Elfsborg från vänster till höger bild, och Djurgården från höger till vänster, och det är Andreas Niklasson med inkastet. Magnus Persson, slumpboll, kan Mattiasson ta ner den? Ja, det kan han. Andreas Johansson, Barsom med lite yta. Marcus Karlsson, en av tre spelare i Djurgården som är på gränsen till att bli avstängda. Ytterligare en varning, och Karlsson spelar inte nästa omgång. Daniel Ung får göra inkast för Djurgården. Karlsson tar det snabbt. Barsom, Persson, Barsom igen. Man kan skillnad mellan Djurgårdens spel nu som tidigare i säsongen. Nu vågar de båda bollen, håller i bollen.
Om nödvändigt spelade de bakåt via försvaret och bygger upp ett anfall tidigt i säsongen. Det var för mycket bråttom. Nu som sagt, det ser mer harmoniskt ut. Självklart, planens kondition har en viss betydelse. Men spelarna spelar med gott självförtroende, det syns. Gudmundsson då är ungefär den ytan där han gjorde 1-0 på Ryavallen sist, missar den här gången, men det var en förhållandevis bra målchans. Ja, det är en bra läge han befann sig i det, och det ser vi en bra nickskapning av Lundström, och mottagning kan man inte fokusera, men Niklas Gudmundsson han är bättre på vänsterfoten, och det visar han klart och tydligt att höger var inte den bästa. Fick inte riktigt kontroll på den bollen, och där görs Patrik Eriksson Olsson ned. Ganska fult av Christian Lundström i höjd med eget straffområde. Och domare Sven Holgersson från Löddingköpingen signalerar till Lundström lånet ifrån Halmstad BK att lugna ner sig lite grann. Daniel Lund då behärskat hittar Arvhage som nickar ner till egen målvakt Johan Vila. Vilan tillbaka alltså efter den skada som ju då faktiskt Abbe Barsson fixade till på honom i matchen på Ryavallen. Men i intervjun innan matchen hörde vi ju att Vilan inte kände något arg mot Barsson, och det ska man ju naturligtvis inte göra på den här nivån. Arvhagen med den långa bollen. Patrik Eriksson Olsson får göra inkast för Elfsborg. Mikael Andersson. Daniel Lund då, den långa bollen mot Gudmundsson, alldeles för snålt slagen, landar på Magnus Persson. Och Berlin då! Mattiasson löper ytan, slarvigt slagen passning av Berlin. Mera Djurgården, Barlsson, rask på högerkanten. Någon decimeter från Christer Mattiassons yttersta tåspets. Ja, det är Mattias som visat han som får vet hur man ska springa. Han sprang full fart på första stolpen och var ganska nära. Andreas Klarström, obstruktion på Marcus Karlsson och frispark i Djurgården, även om Bea Strömberg var uppe och slog ut med armarna. Rask, Johansson, Berlin, söker väl Rask igen. Fastnar på Elfsborgs mittfält. Viktig match för bottenskiktet. BK Häcken tar ledningen med 1-0. Målet av Peter Fucht. Som reder ut den, har han någon att spela. Jag tycker Elfsborgarna står lite för stilla i den situationen. Han får ingen spelmöjlighet. Försöka egen backlinje istället då. Arvhage. Jesper Bengtsson söker Gudmundsson. Yta igen, men Andreas Isaksson är långt ute och behärskat tar han om den bollen. Det är en taktik som har funkat bra för Elfsborg en längre tid nu. Med de här bollen från mittfält över motståndets försvar, och då har det varit Bejlen som utnyttjat hans snabbhet och kunde springa ut på honom. Och självklart kan man fortsätta i den banan, för Gudmundsson faktiskt är väldigt kvick när han, när han får farten. Hans första kanske 2-3 steg är inte lika bra som Bejlen, men över 20 meter jag tror att Gudmundsson kan ställa till det för Djurgårdens försvar. Och än så länge motsvarar matchbilden väl den som de två tränarna målade upp. Sören Åkerby pratade ju om ett tillbakadraget Elfsborg som skulle spela på sin kvickhet, framförallt genom kanske Klarström och Gudmundsson. Och Åkerby förutsatte väl, även om han inte sa det rakt ut, ett ganska stort bollinnehav. Daniel Lund med en liten yta, men Barlsson är före. Och Marcus Karlsson tar hand om den situationen. Arvhage. En slumpboll och Gudmundsson, men det blir Patrik Eriksson Olsson och Abbe Barsson. Martin Andersson är sidled för Niklasson. Niklasson har med ganska mycket yta. Utmanar Berlin. Niklasson igen. Gör det där bra. Men fastnar till slut på jordbruksförfaren. Mattiasson då med mycket yta för Magnus Persson.
lite slarvigt slagen passning från Djurgårds mittfältet. Johan Wieland tappar balansen lite grann där. Han kom på hälarna och det höll på... Ja, det så är det minst sagt lite klumpigt ut. För dåligt slagen passning av Martin Andersson. Och Abbe Barsson sliter åt sig ett inkast till Jämkaminernas stora förtjusan, Marcus Karlsson. Jeff Johansson hittar Barsson igen. Vad kan du hitta på med din teknik? 12 bak till Marcus Karlsson igen. Och vi har en hands på Mikael Andersson. Och den upptäcker Sven Holgersson där. Och då ska vi få en frispark i relativt bra läge. Och då kliver naturligtvis Stefan Rehn dit. Ja, högerfoten, en inåtskruvad historia. Och då ska vi hålla extra öga på Magnus Persson framförallt. För brandslagen i medvinden. Ja, precis. Det är, som du säger, det är väl lite för nära givetvis målvakten. En halv meter lägre då kan jag tror det Mattiasen var på bollen. Och plockpotatis för talangfull och Johan Wieland i Elfsborgs mål. Rask till egen målvakt Andreas Isaksson som nu är tillbaka i svensk fotboll igen och det är vi glada för. Han har varit väldigt bra. Han har varit stabilt, som jag sa innan säsongen började. Nu är det ute på bevis för Andreas Isaksson. Han spelade ett antal allsvensk match i Trelleborg innan han försvann utomlands. Och, egentligen man visste inte riktigt var han stod, men han har bevisat att det är en mycket kompetent målvakt. För er som har följt diskussionen i media också och läst om Djurgårdens senaste nyförvärv, Babi Stefanidis, så kan vi berätta att han inte är spelklar ännu. En talangfull mittfältare, en offensiv mittfältare som kommer till Djurgården från Iraklis. Ursprungligen från Brommapojkarna. Han blir enligt Zoran Lukic spelklar någon gång i nästa vecka och kan då eventuellt vara med i omgången i slutet mot nästa vecka. Babi Stefanidis alltså, en teknisk mittfältare som till sin spelstil påminner en hel del om Abbe Barsson och det är säkert kul att se honom. Arvhagen mot Gudmundsson igen då. Gör det där bra. Kalle Andersson då har yta på kanten för Daniel Lund. Inlägget landar på Patrik Eriksson Olsson. Men det är en bra intention från Elfsborg. Ja, man har sett Andreas Niklasson på sin vänsterkant ta sig fram ett par gånger. Och nu Daniel Lund. Och det är givetvis viktigt för Elfsborgs spel att kantspel måste fungera. Stefan Andreasson. Med inlägget som går alldeles för nära. Väldigt Andreas Isaksson. 199 cm lång är han. Vi ska väl kort kommentera också de nyförvärv som är på väg in i Elfsborg, Billy. En makedonier. Och så en brasilianare som har ett Sverige-anpassat artistnamn, Bruno, som ja, vi inte vet precis. Så mycket om. Det är, jag pratade med Stefan Andreasson i matchen och... Han sa att killen har, han är den mest talangfulla killen han ja, tränar ihop med. Han sa att det är någonting utöver den vanliga. Och, ja, träning är en sak och matchsituationen är en annan sak. Men förutsättning är, det låter lovande i alla fall. Det ska bli kul att se honom. Och sen Makedonien Siljanovski också som ska vara en spelartyp påminnandes lite grann om Anders Svensson. Nu ska man naturligtvis ställa sådana precis, krav. Men, det är en offensiv mittfältspelare och Bruno är en toppforward. Bruno låter som han är ganska stor. Känns som det är. Marcus Karlsson då. Det långa benet före Niklas Gudmundsson men vi får ett inkast för Elfsborg. Man får tag i lite mer boll och börjar kunna kontrollera det här även framåt. Magnus Persson gör det där bra. Fastnar ändå på Ungere. Gudmundsson då, vad kan du göra mot tre djurgårdare? Jesper Bengtsson. Luras av Stefan Rehn. Rehn är ganska ensam, det är bara Mattiasson som står i mittcirkeln. Och där ser man väl lite grann frukten av den... Vi tittar på situationen igen där Rehn lurar Jesper Bengtsson. Rutinerade Rehn som har varit så bra under hela vårsäsongen och även in på sommaren. Magnus Samuelsson. Rask. Slarv.
Jävligt slagen passning av Magnus Persson som inte verkar ha vaknat till riktigt ännu. Mikael Andersson vinner det motläget mot Stefan Rehn, och Stefan Rehn får inte inkastet med sig. Och istället blir det frispark Elfsborg i den situationen när Patrik Eriksson och Olsson rycker till Gudmundsson med bringa. Elfsborg tagits det klivit upp nu. De går ner med in till motståndens spel i närkantssituationen. Som sagt, de anfaller med ytterbacken lite mer nu och får lite tryck på Djurgården. Bengtsson. Svår passning. Och där får Djurgården med sig frisparken. När Andreas Klarström krokar fast lite grann. Jesper Bengtsson som annars tycker har varit väldigt, väldigt bra i år. En mycket teknisk vänsterfoto som spelar lugnt och behaskat. Och det var mycket nytt för sin innermittfältsposition. Daniel Ung. Klarström då. Andreasson, och nu trillar Elfsborg boll riktigt fint. Och fick Eriksson ut. Stefan Rehn långt ner för att hjälpa till i försvaret och rensar det för Patiasson. Persson, svårt slag i boll mot Magnus Samuelsson. Spelet får gå vidare. Gudmundsson! En väldigt, väldigt bra räddning av Andreas Isa som kanske var lite tveksam inledningsvis. Det är en ganska tufft närkamp som det är Mikael Andersson som inblandade i. Men det såg vi att Andreas Isa var ute i rätt ögonblick. Annars är det givetvis en väldigt, väldigt bra läget för Niklas Gudmundsson att göra 1-0. Det har varit skillnad lite grann på Elfsborg sista matcherna. Att de har skapat sina lägen men inte tagit vara på sina chanser. Klarström i hörnan ifrån höger, utåtskruvat. Skottet ifrån Mikael Andersson landar på täckande djurgårdare. Klarström igen. Barsson tar ner på bringan. Och lite andrum för Djurgården också. Som kanske kan kontra. Stefan Berlin. Lite för lite folk med i andra våg där för Djurgården när Berlin tvingas stanna upp. Men det ser också vi på Berlins snabbhet. Ett snabbt överstegsfint och acceleration var väldigt, väldigt bra. Daniel Ung hängde inte riktigt med. Niklasson med den långa bollen upp mot Gudmundsson. Rask avväpnad. Christian Lundström trycker till Abbe Barsson och frispark Djurgården. Stefan Rehn upptäcker det bra och där stannar Abbe Barsson i en till synes ganska bra yta. Ja, det är lite missuppfattning med givetvis Gustav Mattiasson tror att Abbe Barsson var på väg framåt på sin vänsterkant, men han hade andra funderingar. Barsson igen, Rehn. Så Djurgården är lite stilla, Rehn hittar ändå Andreas Johansson skickligt. Martin Andersson täcker perfekt. Daniel Lund då. Barsson högt uppe. Mattiasson stöter till mot vilan som tvingas lunna lite grann i panik. Går hem ändå för Mikael Andersson. 33-åringen från Byttorp. Det märks en del spelare som har inte riktigt kommit igång efter vilan. Långa bollen upp mot Mattiasson och vilan tvekar.
En typisk Christer Mathiasson-situationen. En lång boll över Edgeworths försvar. Lite tveksamhet från både målvakten och försvarsspel. Och Mathiasson springer emellan och gör sitt första mål för Djurgården. Christer Mathiasson av Djurgårdssupportrarna kallade Kristus har frälst sina hemmafans för första gången. Vi tittar på målet igen. Ja, som sagt, det var Christer Avhage som var lite sen i vändningen och vilan kommer på halv mellanhand kan man säga. Och ja, till slut var det en ganska enkel mål för Christer Mathiasons del. Hans första mål som sagt för Djurgården och lämpligt nog mot hans gamla klubb. Christer Mathiasson, släkten i väst, brukar det ju heta, och så får det väl även gälla denna gång. Även om jag tycker att vi nog får tillskriva lite grann dålig kommunikation i Elfsborgs försvaret där också. Vilan hamnar på mellanhand, tvekar lite. Och Kristoffer Arvhage är inte riktigt till 100% i situationen heller. Men det är påpassligt och det är en typisk skyttekungmål. Ja, och det är som jag sa innan, ja, han är köpt i år mål och det är dags att bevisa det, och det har han gjort. Jesper Bengtsson försöker replikera men fastnar på ett kompakt Djurgårdsförsvar. Andreas Johansson. Vilan igen som missar den där bollen. Lite grann men det går iväg. Bajsson. Hittar Mathiasson och trycket har ökat betydligt på Stockholmsstadion efter 1-0 för Djurgården. Rask. Berlin. Niklasson stöter till. Berlin utmanar med sitt härliga ryck och den bollen är fortfarande i spel. Men där går den ut för Djurgårdens första hörna i matchen. Stefan Rehn slår Djurgårdens hörnor. Och det har varit ett riktigt starkt anfallsvapen det för Djurgården under säsongen så här långt. Ska vi se vad Rehn hittar på med sin högerfot den här gången. Siktade mot Patrik Eriksson Olsson, men den situationen reder ut sig till slut för Elfsborg och vi ska få en inspark. Ja, det är en bra slagen hörna. Det är en perfekt höjd för en anfallsspelare som givetvis tajmar sin löpning precis över huvudhöjd, och det är ungefär vad man vill ha bollen. Martin Andersson då med den långa bollen igen. Söker Gudmundsson, lyckas inte med det. Marcus Karlsson. Andreas Johansson hittar fram med den vrickningen till Mathiasson. Barsson på vänsterkanten. Mathiasson väljer Rehn. Berlin. Barsson, tekniskt nummer. Magnus Persson. Ett jätteskott från Magnus Persson, vänster dojan. Det var en ganska nära årets mål. Agbar Barsson, ett bra inlägg. Första tillslaget lysande av Magnus Persson. Och ja, hans vänsterfot är ganska vass, det vet vi om. Och ja, mycket närmare än så kan man inte komma. En touchnedtagning och skottet direkt på volley. Ett nummer av absolut landslagsklass ifrån Djurgårdens lagkapten Magnus Persson. Och där darrade det ordentligt i trävirket bakom Johan Wieland. Vi tittar på det igen. Stefan Rehn nedgjord. Och Sven Holgersson, domaren, huvuddomaren från Löddeköpinge. Framåt till rättavisare Elfsborgsspelarna. Det är viktigt för Elfsborg nu att de står upp och inte tappar koncentrationen, för Djurgården har fått ett övertag nu och givetvis inspirerad av sitt 1-0-mål. Det är en sån situation som självklart Elfsborg måste vara verkligen på alerta. Andreas Klarström var det som gjorde ner igen bakifrån. Flipper kul situation där, bollen landar på Magnus Persson som inte når fram med den passningen. Niklasson. För Klarström. På bytt kant, nu på vänsterkanten. Magnus Samuelsson. Tvåfotsdribbling. Mm.
Karlsson. Andreas Johansson. Bohuslänning ursprungligen. Börjar spela fotboll i Mälaren nu. Mikael Andersson vinner ytterligare ett motlägg mot Abbe Barsson. Ganska mycket yta nu för Elfsborg. Daniel Lund, vad kan du göra? Tveka lite. Christian Lundström. Ung igen. Magnus Persson hittar Patrik Eriksson Olsson. Och uppvaktare Christian Lundström. Men där gör Patrik Eriksson Olsson vackert. Och ska naturligtvis få en frispark med sig i den situationen. Det verkar som de flesta Djurgårdens försvarsspelare är på spelhumör idag. Det är samtliga som vi har sett nu har visat prov på fin teknik. Och nu signaleras det för ett byte redan. Och det är en Elfsborgare som drog åt låret. Christian Lundström tror jag som... Christian Lundström, han tar sig för baksidan av höger lår. Nu ska vi se vad B.A. Strömberg väljer för lösning då. Det måste ju naturligtvis bli en forward, men frågan är vem han väljer. Han har en bänk. Johan Karlsson, Ola Sandqvist, Joakim Alexandersson sitter. Samuelsson. Så Djurgårdsfansen har en frispark, men det var ju naturligtvis inte, det var aldrig någon intention från Elfsborgsspelaren att slå den bollen bakåt till sin målvakt. Där har vi ingen frispark. Vilan då, en hög utspark som fastnar emot vinden. Vem är spelaren Elfsborg byter in? Niklasson. Hittar Jesper Bengtsson centralt. Fortfarande väntas ett byte då ifrån Elfsborg. Mikael Andersson får inte det inkastet med sig, utan det blir Marcus Karlsson istället. Nummer 18 i Elfsborg, vem är det? Daniel Ung. Magnus Samuelsson. Elfsborg har inte riktigt lyckats skapa några vassa chanser sedan Gudmundsson var fri. Djurgårdens försvar spelar betydligt mer samlad nu och har tagit lite mer djup, så det, de har bra täckning om de slår de här långa bollar för Gudmundsson. Mattiasson och målskytten hittar Stefan Rehn. Rask på högerbackspositionen. Andreas Johansson ner till Johan Vila. Man ser att Stefan Rehn är mer prominent som han var tidigare. Han får mer och mer boll och börjar styra och ställa lite som han vill. Och självklart det är någonting som Elfsborg måste se upp med. Och självklart försöka få så att Rehn inte får så mycket bollinnehav som han har fått på sistone. Men Stefan blir bara bättre och bättre. Det är mer bollkontakt han får. En gång till. Då kommer bytet.
Och det är mycket riktigt då Christian Lundström som haltar ut. Och vi ska få stifta bekantskap med en helt ny spelare som heter Edier Freid. Som har ärvt Fredrik Berglunds tröja. Nummer 18. Stefan Rehn då. Djurgårdens andra hörna i matchen. Det blir frispark för Elfsborg. Magnus Samuelsson som går lite för hårt åt. Vi tittar ner mot Christian Lundström och det ser ut som att han har fått en ordentlig smäll på låret. Men nyinbytte Edier Freid är fram och sätter till Andreas Isaksson ordentligt. Och Isaksson grinar illa av den situationen, ska det bli kul att se en gång till. Ja, det är för en första titeln kan man säga. Det ser ut som bollen var fri när Freid var på väg. Och jag tror det var en olyckshändelse. Det ser ut som de sprang ihop helt enkelt. Vi får se här. Det är bollen fri, ja, det är klart har han fått upp som fart och efter bollen är givetvis väldigt svårt att ta steg åt sidan helt plötsligt. Så det är, jag tror det var mer en olyckshändelse än någonting annat. Såg ut som det, och det ser också ut som att Andreas Isaksson repar sig efter den sammanstötningen som inbytte Edier Freid. Men han presenterar sig i alla fall för Djurgårdens försvar att han kommer ta för sig ordentligt. Och det är ingen fara med Andreas Isaksson. Marcus Karlsson då, samtidigt som vi noterar att BK Häcken ser ut att ha kopplat greppet på bortaplan på Vångavallen mot Trelleborg. Isakssons gamla klubb leder nu med 2-0. Målet gjort av Peter Ära Eriksson. Magnus Samuelsson. Barsson. Barsson som valde fel alternativ i första situationen är att han fick hjälp av en medspelare som sprang till vänster om basen och han valde att gå mot höger och försöka komma till skott själv. Titta på situationen. Här ser vi här, ja. Och det var som bara släppte bollen till hans höger som han stod med tillslagsskott. Jag tror det var Stefan Rehn som var väg framåt. Men var publiken buade och ville ha en straff där, eller åtminstone en frispark för Hans. Men det såg vi på situationen att han tog på låret. Och Kristoffer Arvhal och Mikael Andersson får inte kontroll på den bollen. Det var synd det för Elfsborgarna, för där fanns det en ordentlig. Ja, det verkligen. Det var väldigt slarvigt. Det var en bra passning i Jesper Bengtsson. Och ja, en sån boll ska man givetvis få kontroll över. Marcus Karlsson med inkastet. Abbe Barsson. Viland långt ute, släpper för Daniel Ung och Arvhag och det är behärskat. Kalle Andersson då. Siktar mot Freid som möts av burop från Djurgårdspubliken som naturligtvis inte gillade sammanslagningen med Isaksson. Andreas Johansson. Kvar nu att spela den första halvleken och allt jämt alltså 1-0 för Djurgården. Målet inspelat av Christer Mattiasson. Johansson, hinner du den bollen? Nej, inspark i Elfsborg.
Alvhage med en ny lång boll. Siktar upp mot Freid men fastnar på Marcus Karlsson. Stefan Rehn då. Letar passningsvägar. Berlin, Rehn igen. Johansson. Som jag sa för en stund sedan, att tillåter du Stefan Rehn få så mycket boll och så mycket tid på sig, då ska han dominera matchen totalt. Och Stefan Andreasen och Jesper Bengtsson måste ta tag i det nu. Och, ja, de måste ha en klar taktik hur de ska hantera det här. Istället för att hålla sin position och kanske den som är närmast tar hand om Stefan Rehn. De kanske ska komma överens om vilken det är som ska... Jag behöver inte nödvändigtvis punktmarkera honom, men ha koll på honom i första läget. Hantera annat än med fötterna, och det gör han ju bra. Svår situation. Mikael Andersson vinner den och har ganska mycket yta. Marcus Karlsson stöter till där. Karlsson tillbaka då. Till vänsterbacksposition. Dreson siktar in mot Freid, men där står Magnus Andersson i väg. Jesper Bengtsson kontrollerat för Arvhage. Niklasson då i vänsterbacksposition. Så halkar Klarström till lite grann, kan inte kontrollera den bollen. Stefan Rehn då, Barsson tar sats på vänsterkanten. Passningen kommer inte, utan Freid kan slå undan bollen framför fötterna på Stefan Rehn. Det är givetvis ett annat alternativ för Elfsborg kan använda sig av. Att en av anfallsspelare givetvis kommer ner och hjälper till i mittfälts försvarsarbete och sätter lite press på Stefan Rehn. I högerbacksposition då. Marcus Karlsson. Karlsson, Persson högre upp nu i Djurgårdslaget. Får med sig inkastet en 20 meter ifrån hörnstolpen ungefär. Karlsson möter Mikael Andersson och Daniel Lund gör bägge, men fastnar till slut Stefan Andreasen. Gudmundsson då. Niklasson. Vänsterbacken har flyttat upp. Klarström. Niklasson igen. Hittar ingen alls att passa. Klarström där då. Alla djurgårdar utom Mattiasson och Barsson långt ner för att hjälpa till. Persson. Slår på ytan bakom Daniel Lund som får med sig en frispark där, och det såg ju lite besynnade ut. Ganska märkligt beslut. Jag tror inte Christer Mathias som är egentligen i närheten. Nej, det var han inte. Tveksamt domslut av Sven Holgersson från Löddeköpingen. Matchen har inte riktigt kommit igång ordentligt. Det har varit stundtals huset spel för bägge lagen, men ja, det har varit en del slav i den sista passningen och så vidare. Och, det största skillnaden, det känns som det är ju runt vårt anfall, att Mattiasen är lite vassare än vad Elfsborgs anfallsspel är. Och, det känns som om han får rätt löp boll, då kan han springa ifrån Elfsborgs försvar. Jesper Bengtsson fick med sig den frisparken. Niklas Gudmundsson som inledde den här matchen så pickt och hittade löpvägarna. Han har mattats betydligt här i den senare delen av den första halvlek. Det är så man får, inte så många sådana läger som man fick inledningsvis i matchen. Och givetvis sätter han en chans, då växer självförtroendet och kan han själv gå från klarhet till klarhet och givetvis få med sig sina medspelare.
i det här fallet var det ingen miss i och för sig. Det var Andreas Isaksson som svarade på en bra räddning. Barlsson fick med sig frisparken i närkamp mot Martin Andersson, mittbacken i Elfsborg, som stöter till. Karlsson med frisparken. Ny hörna för Djurgården, lagets tredje i denna den första halvleken. Och den här gången kommer den ifrån höger, sett med Vilans ögon, och då blir det inåtskruv för Stefan Rehn, och det är den varianten som har varit absolut farligast hittills i år. Ska vi se om det kan bli en riktigt bra målchans den här gången också. Resulterar annan inspark till Elfsborg. Studsade där via Kristoffer Armhager som också förtjänstfullt nickade undan den vid Vilans första start. Patrik Eriksson Olsson. Kamp mot Mikael Andersson. Andersson vinner den. Andreasson då. Slumpfull, Djurgården vill ha offside. Och där trycker Stefan Andreasson ner Stefan Rehn i ryggen, och vi ska ha en frispark för Djurgården. Ja, visserligen efterlyst jag någon som är lite närmare Stefan Rehn, men självklart ska man göra det på ett schysst sätt. Karlsson väljer att passa egen målvakt Isaksson, som det alldeles uppenbarligen inte är några problem med alls efter den här kampen med Frey. Barlsson. Inte helt oävet försök av Stefan Rehn med vänsterfoten. Han fick inte riktigt skruven på den där som han hade velat ha. Nej, vi får bara spela bra som i första läget, men jag kommer att säga att vi får hoppas att det var en misslyckad inlägg med ett skottförsök. När man förstår att Djurgården supporter hemmafansen eller fansen utav Hapskoj i år när Barsum och Rehn har varit i toppform samtidigt, det är kul att se. Isaksson hittar Marcus Karlsson med utkastet. Karlsson då har Rehn med sig på vänsterkanten. Han har bytt platser lite grann här, Rehn och Barlsson. Freid då. Får inte kontroll på den bollen. Lite småslarv. Vi tappar ut den för en inspark, Djurgården. Och det känns som att det är någonting som saknas lite grann i Elfsborgs spel här. Någon mittfältsdirigent, någon som vågar ta tag i spelet centralt. Ja, det är det som jag är inne på tidigare. Det har inte varit någon riktig linjen. Stundtals har det sett skapligt ut, och sen har sista passningen varit lite slarvigt. Än så länge det är Djurgården som har haft övertag när det gäller mittfältsspel. Bara 3,5 minuter kvar att spela av den första halvleken. Daniel Ung med inkastet. Freid har Patrik Eriksson Olsson i ryggen. Freid vinner den duellen. Gudmundsson då. Klarström. Arhagen med den långa bollen upp mot Niklasson som har flyttat upp. Jesper Bengtsson då. Lagkaptenerna Bengtsson och Persson. Niklasson får inte frisparken med sig mot Niklas Rask. Ska vi se om Jesper Bengtsson får istället? Ja, det får han. Sven Holgersson från Löddeköping blåser frispark. Elfsborg i den här kampen.
Alvhager försöker skjuta men får inte någon riktig riktning på det skottet. Nej, men man tycker att det är alltid väldigt ambitiös ja, att ta en sån frisparksvariant. Det är svårt att få en bra träff med en boll som kommer från sidan och dessutom när vi pratar om 25-30 meters avstånd med det. Det är ganska ambitiös försök för Elfsborg. Berlin då på högerkanten. Anna Klarström skakar fram en ny hörna för Djurgården, lagets fjärde. Det ser inte ut som det går fort när Berlin har bollen, men ja, han tar sig oftast runt, så det, ja, det är uppenbarligen går ganska fort. Stefan Rehn då igen. Bra gjort av Johan Wieland som får sin smäll i den där situationen också. Grinar lite illa, ska vi följa honom, så då går vi och tittar på hörnan en gång till först. Den är slagen mot Patrik Eriksson Olsson och Magnus Persson. Faktiskt väldigt bra för Wieland att hålla ögonen på bollen hela vägen och dessutom behålla bollen efter en sån kollision. Det visar han på bra kvalitet. Halta lite grann, ser inte riktigt helt kurant ut Joran Wieland och nu får han chansen. Och testa, det var på väg att säga, men det är helt riktigt dömt offside på Christer Mattiasson som var någon meter bakom Elfsborgs backlinje så att säga. Det ser vi som att det är en Wieland. Han tar bollen på sin allra högsta punkt och fick en knuff där han är på väg ner. Jag tror det är Magnus Persson som har sist bollen. Lite smäll mot höften på Wieland där. Frispark igen då för Elfsborg. Vi hoppas att Elfsborg tar lite längre tid denna gången. Och, ja, de får en frispark i sån situation. Det är en gillande tillfälle givetvis att komma till avslut. Och, det är ett riktigt bra frisparksläge. Jesper Bengtsson tror jag mest på här. Han har en oerhört bra känsla i sin vänster. Bengtsson Andreasson står beredd där. Fjärde domare Fällström håller upp en extra minut när vi är på full tid. En extra minut alltså. Bengtsson vänsterfot, Andreasson högerfot i frågan. Och det är bra. Det är riktigt bra frispark av Jesper Bengtsson. Och då är det naturligtvis en riktigt bra ledning från Andreas Isaksson också. Ja, det är en kanonvändning, det såg vi från den bilden. Han såg bollen ganska sent. Elfsborgs andra hörna i matchen och det är Frejk som försöker nicka men han får inte riktigt slag på den bollen. Och det där jobbar som bra i kampen med Martin Andersson. 10 sekunder bara kvar då av den första halvleken och sen Holgersson inte har lagt till något mer. Han tittar upp mot klockan där. Och då ska väl signalen komma alldeles strax för den första halvleken och det gör den där. Sven Holgersson, domaren från Löddeköping, förkunnar att den första halvleken är till ända. Det är Djurgården som leder med 1-0 efter mål av Christer Mattiasson. Välförtjänt får vi säga, Billy. Ja, det är det. Det är inte varit någon höjdare match, det kan man inte påstå. Men ja, skillnaden är att Djurgården tog vara på en av sina chanser. Elfsborg har egentligen fått bara enkla chanser, det missar de. Och här ser vi ja, statistik är relativt jämn, trots allt. Det är ingen höjd match och jag förväntar mig mycket bättre spel från bägge lagen. Först in på stadions i den närmaste perfekta gräsmatta. Man har alltså att fundera över ett 0-1 underläge mot Djurgården. Och Billy som har hastat upp till mig igen här på kommentatorsposition. Vad måste börja fungera igen för Elfsborg för att man ska kunna hota Djurgården och vara med och fighta som en så viktig poäng? Nej, de måste komma igång med deras passningsspel. Elfsborg har ett bra passningsspel. Ganska ja, enkelt ett tillslag men de har många duktiga passningsspelare som inte kommit upp i sin normal nivå. Självklart måste den fungera om Elfsborg ska sätta någon press på Djurgården. Djurgården har visat ett ganska bra defensivt spel. Och, nej, det är det som det gäller att Elfsborg hittar de här
luckorna som eventuellt kan finnas. Och Djurgården, naturligtvis finns det ingen anledning att göra några byten. Vi tittar ner över stadions matta och tittar till Djurgården och kan väl konstatera att det är naturligtvis samma lag som avslutade den första halvleken. Och det gör vi medan Sören Åkerby och Zoran Lukic tar plats på sin bänk. Väldigt populär för tillfället tydligen, och det har man en viss förståelse för. Det låter som det, men populär är Bengt-Arne Strömberg i Elfsborg också. Det är en härlig tränartyp och en riktig injektion. Hisings sonen Bengt-Arne Strömberg som har tränat en rad olika Göteborgslag bland annat. Och han undrade ju lite försynt varför han är allt så svårt mot Stockholmslagen och lätt för Göteborgslagen. Ja, det kanske kan vara så att han kan sin historia bättre från tiden i bland annat Jonsered och Gais. Stefan Rehn då, som fortfarande vill ha att visa det där lilla extra framåt idag. Johansson trycker till Arvhage i ryggen och där tyckte jag Arvhage skulle ha med sig en frispark. Nej, jag tror att domen upptäckte det, men han låter spelet gå för Wieland fick bollen ganska enkelt och kunde sätta igång ett Elfsborg-anfall. Niklasson söker Frejd, lyckas inte med det. Patrik Eriksson Olsson vinner den löpduellen. Rask kan hitta Rehn centralt, väljer den långa lösningen. Johansson tar stenhårt. Ja, det såg man på långa väget. Martin Andersson hade missbedömt bollen där, för det var alldeles för svårt för honom att komma åt. Rask då med mycket yta, men slår en ganska djup passning. Berlin hinner den ändå med sitt kvicka steg. Vänsterinlägget landar på Arvhage. Persson, Samuelsson, Rask och Stefan Rehn, vad hittar du på? Så svårt av Bengtsson, men det blir ändå Elfsborg som får frisparken i situationen när Gudmundsson görs ner. Vi tittar på den igen. En liten tryckare av Magnus Persson och landslagsmeriterade Gudmundsson får frisparken med sig. Klarström för Andreasson. Vi får vända hemåt och det är ju just i de där lägena som Elfsborg bara måste hitta passningsvägen framåt, inte bakåt. Nej, det är som jag säger. Det gäller att fatta snabbt beslut och sätta bollen i rullning tidigt. Andreas Johansson med mycket yta. Balsson. Svenskan och en av de absolut friskaste fläktarna och injektionerna i år. Tekniken ifrån BK Forward har visat upp sig, Abgar Barsson. Jag tror det är hans första mål för säsongen och han inte kommit bättre för Djurgårdens del. En bra formåttagning och ett snabbskott. Passningen är från Andreas Johansson. Direkt i steget på Barsson som inte tvekar och det är perfekt. Jag måste säga, jag tyckte det var offside när jag såg det för första gången. För han var klart framför den försvarsspelare som bevakade honom. Men fåglar inte det, fanns en annan spelare som var lite längre ner. Inga direkta protester från Elfsborgarna heller. Målet såg på repriserna helt okej ut och det var snyggt. Och det är 2-0 för Djurgården och nu blir det uppförsbacke för Elfsborg i en högre grad. Klarström då med en bra yta. Kan du nå fram? Isaksson byter perfekt. Det är bra gjort av Andreas Isaksson. Assisterande domarna flaggan uppe. Offsiden på Christer Mattiasson som sin vana trogen ligger där precis i jämnhöjd med backlinjen och lurar. Och det är naturligtvis så han ska spela. Ja, absolut. Men det räcker med att han får ett par lägen och som vi redan sett idag. Att han tog var för sin första chans och givetvis kan man ligga på linjen resten av matchen utan att känna att man inte gör något nytt. Det är små marginal han spelar med, men som sagt idag har det funkat. Let's go, let's go, let's go, let's go.
Frispark då för Elfsborg. Jesper Bengtsson som kliver dit för att slå den med sin vänsterfot. Alternativt Andreassons höger, blev Andreassons höger. Arvhager då, det är jättechans för Elfsborg. Jätteläget! Det är väldigt, väldigt bra försvarsspel. Jag tror det var Magnus Samuelsson som var sist på bollen. Avhager gör allting rätt där. Det nickar bollen tillbaks framför målvakten. Och Niklas Gudmundsson var på väg, men som sagt, jag tror det är Magnus Samuelsson som var sist på bollen i det fallet. Vi får säkra situationen igen och då ska vi titta på det noga, för det där var riktigt, riktigt nära en reducering. Här kommer det. Ja, Andreasens inlägg väl passerat. Som sagt, Avhager gör helt rätt här och Samuelsson som är sist på bollen. Långt hår från Samuelsson precis framför Niklas Gudmundsson, och där var det riktigt, riktigt nära en reducering. Niklasson då. Ren. Och frisparken med sig och Niklas Rask i ligan, och där ser vi situationen igen. Decimetern får mål. Stefan Ren med boll. 35-åringen fostrad i Sundbybergs IK. Kom till Djurgården ifrån schweiziska Lausanne förra året. 45 A-landskamper har hunnit bli för eleganten från Sumpan. Rask. Niklasson. Patrik Eriksson Olsson säkert tillbaka till egen målet. Samuelsson. Bra kombination, väggspelare till Marcus Karlsson med lite okontrollerat inlägg. Ja, det är väl synd. Oerhört bra spel hela vägen fram. Här ser vi den andra av två väggspel som man återkommer. Och som sagt, det var ganska slarvig sista passningen. Marcus Karlsson som för övrigt står på 4 varningar. I händelse av ytterligare en så blir han alltså avstängd i nästa omgång. Ett öde som han delar. Med Magnus ska jag säga, Samuelsson, mittbacken i Djurgården. För Elfsborg. Så nära Berlini där, han slår ut med armarna. Han vill ha en avlåsning där men får det inte med sig, och det såg ganska så otroligt ut. Nej, det ska han inte få det. Försvarsspelet kan inte bara försvinna. Det är ingenting att säga om. En bra aktion av Andreas Niklasson som jag tycker har varit bra i Elfsborg idag. Andreas Johansson. Berlin igen då. Inlägg mot bort till stolpen, men där fanns ingen annan än Daniel Lund som förnickade i hörna. Djurgårdens 50 matchen, och så ska naturligtvis låsa Stefan Rehn. Blir inte Barsom, en kort variant istället. Till just Rehn, Barsom där då, med den höger yttersida. Och så Frejd som slår undan bollen. Kan vi sticka emellan nu informationen om Elfsborg i varningsläget. Och det gäller att Martin Andersson, Arvhage och Niklas Gudmundsson håller sig i skinnet. En varning till på någon av dessa och de får finna sig att vara avstängda nästa omgång. Berlin då, bra skott. Är pigg idag, Stefan Berlin? Ja, det har varit väldigt, väldigt pigg. Det är många i Djurgården som har spelat upp sig. De var lite slöt inledningsvis, även in försvarsspelet. De var inte riktigt på hugget, men nu har de kommit igång och ser ganska kompakt ut. Just nu finns det absolut ingenting som tyder på att Elfsborg ska kunna ta sig tillbaka in i matchen. Bra höger yttersida av Berlin där, som letade sig bort emot den så kallade maratonporten här på Stockholms stadion. Berlin, 25-åring, som ursprungligen fick till noll. Det var en sväng i IFK Göteborg där han inte fick till det riktigt. 7 allsvenska mål totalt. Än så länge. Niklasson. Klarström.
fastnade på Niklas Rask och fick göra inkast i vården. Annars är det två lag det här som inte har stött på varandra så där rasande mycket på senare tid. Och där är Isaksson så när på att ställa till det för sig. Får kasta sig fram och slå undan bollen framför fötterna på Frey. Tuff tackling på Barsson, men inga problem där. Och vi tittar på Isakssons lite, vi kallar det tveksamma ingripande där. Han dräller lite i onödan. Det händer ganska ofta, jag tror att målvakten ibland är det svårt att bedöma vilken fart anfallsspelare som har som börjar närma sig. Jag tror man har betydligt mer tid än vad man egentligen har. Klarström vinner boll och byter kant. Andreasson då stöter till. Bengtsson. Här är bra av Elfsborg. Andreasson. Skottet stannar på Magnus Persson och går ut till ett inkast. Mikael Andersson då tar hand om det. Gudmundsson rör sig och försöker hitta löpvägen. Det blir istället Andreasson. Lång boll för Barsson som gör det där bra. Blir lite stängd av Daniel Lund, men det gör han ju naturligtvis bra. Blockerar löpvägen för Barsson. Arvhage väljer egen målvakt. Och jag var inne på det att det är två lag som inte har mött varandra så där rasande ofta. På sista tiden. Faktiskt bara tre gånger totalt sett 90-talet. Sen 93 får vi säga. Samtliga matcher har slutat med 2-1. Elfsborg har vunnit 2. Och Djurgården då vann den senaste på Ryavallen med 2-1. På god väg att vinna ytterligare en. Att döma av spelbilden nu i vilket fall. Barsson försöker hitta fram till Mattias som lyckas inte. Berlin utmanar Niklasson igen då. Niklasson håller i. Klarström gör det där snyggt. Det är oerhört bra teknik, Anders Klarström. Och inte riktigt kommit till sin rätt idag. Han är bäst när han utmanar på kanten och kommer till inläggspositionen. Han har inte som sagt fått de positionerna idag. Niklasson, som inte var ordinarie i Elfsborg när säsongen inleddes, men har spelat till sin plats på vänsterbackspositionen. Daniel Ung då. Vi tittar på Elfsborgs mittfält. Det är ingen spelare som går ner för att söka boll när backlinjen får. Nej, det är de. Tight parkerade mot sina anfallsspelare. De har bestämt sig att givetvis flytta fram spelet, men ska vi se här. Men det kan man inte givetvis flytta fram spelet om man inte lyfter fram sin fyrbackslinjen. Man måste ju flyttningen som en enhet. Man kan inte som sagt lyfta fram mittfältspel och ge mer understöd till anfallet utan att försvarsspelaren tar klivet upp på planen och gör saker och ting lite mer kompakt. Fred stoppar bollbanan för Marcus Karlsson. Han gör det bra. Snabbfotad kille som inte har spelat speciellt mycket alls i A-laget. Han gör väl sin första A-lagsmatch. Edgar Frejd alltså. Niklasson. Jag får hoppas att inte 2-0-målet tar död på matchen. Att Djurgården givetvis är nöjd med 2-0. Eller 2-0 är ett väldigt, väldigt bra resultat om man kan stå sig. Att de inte ta sig till rå och backa hem och spela försiktigt. Vi vill helst se att Djurgården som fortsätter spela positivt fotboll. Andreasson då, måttar inlägg. Där är mycket yta på högerkanten. Och det där är vackert, det är riktigt vackert. Och jag förstår att Mikael Andersson biter
i stadions gröna gräs där, för där borde du ha gjort mål. Vi tittar absolut på det här igen. Det är oerhört bra cross på först och främst från Stefan Andreasen, Daniel Lund. Ett tillslag, visar bra teknik och sån läge får man absolut inte missa. Det är inte acceptabelt. En nick, vad kan det vara? Fem meter från mål. 33-åring från Norrby, relativt oprövat kort i allsvenskan, Mikael Andersson alltså. Som nickade åt rätt håll för att Isaksson var på väg mot sin första stolpe. Ja, men självklart gillande regel i den situationen, du måste få nicken på mål. Och nicken ner var givetvis helst och ja, det kunde han ha lätt gjort, för det var ingen boll han behövde hoppa för ens. Men det fick Djurgården en varning i alla fall, att trots att de har ett övertag, att Älvsborg är inte totalt ofarligt. Frisparken i Älvsborg, så det tycker inte Abbe Barsson eller den så kallade sektion F speciellt bra om. Och nu Freide då. Incidenten med Isaksson sitter kvar på Djurgårdsfansens näthinna. Ja, det är också Burup. Det märker att killen har inte haft allt för mycket rutin eller skaffa sig så mycket rutin, självklart att han spelat sin första match eller första längre period på plan, och det tar tid att anpassa sig efter allsvensk tempo, och lägg det till att det snackas mycket om Djurgårdens fystränare som har gjort att han påstår att Djurgården är betydligt starkare motstånd i de sista 5-10-15 minuter samtliga matcher, om det är då faktor, då kommer Älvsborg och inte minst Freid få det väldigt tufft de minuter eller den tid som finns kvar. Så dessutom är alltid lätt att springa när man leder 2-0. Niklas Rask, Berlin, Stefan Rehn, vad kan du hitta på? Bollen har Rask lite komplicerat, men löser det. Och Rask inte med sig bollen, utan Klarström kanske kan kontraslå den själv. Persson, ganska bra yta. Söker Mattiasson igen. Och det är en jätteräddning av Johan Vila. Ja, det var en bra framme. Och Mattiasson visar på återigen för att han är en väldigt skicklig spelare in omkring straffområdet. Bra bollmottagning, oerhört bra passning för Magnus Persson, får man inte glömma. Snabb vändning och snabb skott, men Wieland han var med på noten en gång. Reflex med vänsterhanden. Och här ser vi som sagt Magnus Persson, oerhört bra bestämt och distinkt pass med vänster bredsida. Om man spelar en sån passning väldigt löst, då går det lätt för försvarsspelet att läsa. Slår du det med off-precision och det är ganska hårt, då är det lätt för Mattiasen att ta emot och vända bort sin försvarsspelare. Och två touchavslut av Mattiasson igen. Precis det vi är vana att se honom göra. Wieland, Martin Andersson. Väldigt ung backlinje de har, Älvsborg. En snittålder på strax över 23 bara. Och samtliga kommer ifrån Älvsborg, från sina moderklubbar direkt. Så att det är väl lite så att det saknas en gnutta rutin. Ja, visst. Särskilt i en sån situation när man ligger under dessutom. Då behöver man en lite äldre spelare som kan lyfta laget och ta tag i situationen. Samtidigt är det fyra stycken väldigt talangfulla herrar som de har i backlinjen i Älvsborg. De har U eller pojk eller J-landskamper allihopa. Mest meriterad av dem alla, nummer 5 Martin Andersson. Frey då på högerkanten. Hittar fram mot Daniel Lund. Men bollen landar på Patrik Eriksson Olsson. Och då finns det mycket yta för Djurgården. 3-3. Abbe Barsson. Det var han lite väl för ivrig. Som du säger, det är 3-3. Och det kan han avancera en 15-20 meter till innan någon Älvsborg-spelare ska komma emot. Och då självklart skapar det lucka för de övriga.
Stefan Rehn då försöker nå Berlin med bollen lite för snålt slagen och landar på just Martin Andersson. Och man märker att Elfsborgs lagdel blir mer och mer utdragna nu. Det är en 30, 40, 50 meter mellan lagdelen och jag tror det kommer öppna på för Djurgårdens kontring ganska ofta nu. Magnus Persson gör det där bra. Mattiasson mot Martin Andersson då. Martin Andersson gör det där bra. Samtidigt så är det ju naturligtvis precis så B.A. Strömberg måste spela. Han måste ju gå på chans nu. Ja, absolut. Det är bara offensivt spel som gäller för Elfsborgs del. Och nu gör Djurgården sitt första byte. Utgår Stefan Berlin och ingår Lomachenko. Han kommer in nummer 21 på ryggen som har hunnit med att göra två mål för Djurgården i år. Och som också är en av dessa extremt tekniska mittfältare som Sören Åkerby och Zoran Lukic har plockat till sig. Ja, det verkar som de har hur många som helst. Dessutom är den Stefanidis på väg in. Ja, Babis som kommit och han är en samma speletyp. Så de har ett ganska gott om sådana. Också Elfsborg förbereder ytterligare ett byte. Det är Johan Karlsson som ska in. Den här gången råder det absolut inget tvivel om vem som ska bytas in. Nummer 4, Johan Karlsson. Det är Stefan Andreasson som går ut. Inte haft en av sina bättre dagar. Han har stått för några fin crosspassningar och några hyfsat prestationer, men i det stora hela han har haft svårt att hitta rätt position. Och Stefan Rehn och Magnus Persson i Djurgården har varit klart bättre inom viktigare spelare idag. Jesper Bengtsson då. Gudunsson signalerar och vill ha den bollen på djupet. Fick det inte. Istället Klarström. Niklasson stöter till. Fyller på ifrån sin ytterbacksposition. Får just Chanko emot sig. Chanko vinner den duellen och frispark Djurgården. Niklasson vinner den duellen perfekt emot Chanko och får en liten klapp i ryggen av Chanko. Bra försvarsarbete av Niklasson igen. Två bollar inne på banan för ögonblicket. Stefan Rehn håller i inkastet. Andreas Johansson slarvar lite. Inkast Elfsborg. Snabbt taget av Niklasson. Där kommer den långa bollen upp då mot Gudmundsson. Gudmundsson ensamt mot tre djurgårdare. Johan Karlsson, första bollkontakt. Bra. Vinner frispark för Elfsborg. Isaksson då, väntar på en position, söker Mattiasson. Martin Andersson vinner den duellen. Rask, inkastet Rask som kommer från Örebro. Och där brister det lite i kommunikationen igen mellan Wieland och Arvhagen, såg det ut som.
Chanko då, finns mycket yta på högerkanten för Stefan Rehn, men Chanko får inte riktigt grepp om bollen. Magnus Persson då. Söker Barsom, härlig spelvändning. Barsom mot Ung. Ung gör rätt och står och väntar på Barsoms drag. Det snackas mycket givetvis om Barsom och Stefan Rehn och så vidare och Djurgårdens anfallsglädje, men man får inte glömma bort deras försvarsspel, för det har varit stabilt så gott som ja, hela säsongen. De har släppt in bara 14 mål och det är deras 14 match, så det är en klart godkänd snitt. Så nära att Stefan Rehn kunde sätta pannan till det inlägget ifrån Lolo Sanko. Djurgården alltså inför den här matchen hade släppt in 14 och gjort 14, numera gjort 16 alltså. Elfsborg har en lite märkligare målkvot i år. Gjort 21 och släppt in, ja, 26 nu då med de här två målen idag. Och det är ju mest i allsvenskan och det är ju lite för mycket. Klarström då möter Rask. Och den bollen är över kortlinjen och vi ska få en hörna för Elfsborg. En förklaring givetvis är att Djurgården har fått spela med så gott som samma fyrbärslinjen under hela säsongen. Och Elfsborg har trott väldigt, väldigt sällan om att samma fyrspelare i backlinjen. Gudmundsson ska slå hörnan med sin vänsterfot. Nu ska vi väl titta lite extra på Martin Andersson, den långa mittbacken. Det är Frejd som stöter till och där är han bara en halv centimeter. Andra våg då. Andersson ut för inkast till Elfsborg någon meter ifrån hörnstolpen. Det är nära att Frejd får pannan ordentligt på den bollen. Ja, han är en kraftfull spelare som du säger, väldigt nära. Intressant spelartyp nummer 18, Frejd, som B.A. Strömberg alltså släppte in i första halvleken. Som vi inte riktigt hade kartlagt ordentligt, det får vi be om ursäkt för. Frisparken i Djurgårdens. Det är ett sånt typiskt läge när man brukar få frisparken med sig som försvarare, men i det här läget så var det inte så mycket att bråka om. Jesper Bengtsson var högt upp och klättrade på Magnus Amundsson. Offside på Christer Mattiasson. Och det är den där metern igen. Ja. Publiksiffran 10 225 har tagit sig till Stockholms stadion idag. Och det konstaterar vi samtidigt som Billy, vi konstaterar att Häcken verkar ha mått bra av sommaruppehållet. 3-0 nu borta mot Trelleborg på Vångavallen. Och gamlingen, får vi kalla honom så, Peter R. Eriksson mål igen. Ja, det är Häcken att få tillbaka en del spelare som har saknats en längre tid. Men Mikael Göransson är tillbaka idag i laget. Och det innebär att de har en ganska rutinerad och talangfull mittfältspel. Och Peter Wock är tillbaka i anfallet. Så det kan vara en förklaring till att Häcken har hittat spelet. En ganska intressant situation mellan Niklasson och Mattiasson. Något som var lika mycket pardans som fotboll för ögonblicket. Såg ut att ta illa den bollen var Lolo Sanko som träffade Andreas Johansson. Rakt i huvudet faktiskt, men Johansson grinar inte ens illa. Den tog väl rätt den bollen så att säga. Persson då. Mattiasson bröstar ner. Det är bra Mattiasson igen. Det ser vi Schenkos, jag tror det var en försök att framspela till Mattiasen. Den bredsidan tar alltså rakt i ansiktet på Andreas Johansson. 23-åringen som alltså kom till Djurgården ifrån AIK inför Djurgårdens säsong i Superettan i fjol. Klarström då. Bra yta. Alvhager skjuter! Och det är bra! Det såg ut som Andreas liksom såg det ganska sent återigen. Det var lite överraskningsskott i och för sig, för det var en bred sida som Avager kom med. Och som jag sa, det gick emellan två Elfsborg-spel och Isa som snabb ner återigen. Man såg på reprisen också, han var helt skym där och där får vi cred åt Jesper Bengtsson. Som faktiskt med avsikt släpper bollen mellan sina egna ben där.
Men Isaksson, sin längd till trots, 199 cm, 80 kilo alltså, så är han enormt reaktionssnabb. Andreas Johansson då, och Mattiasson igen. Och det är lite långt. Ja, lite väl för vackert till slut. Det måste Andreas Johansson komma till skott när han börjar närma sig straffområdet i den situationen. Eller spelar Mattiasson betydligt tidigare än vad han gjorde. Gudmundsson då. Och Johan Karlsson. Karlsson släpper ut på högerkanten för Ung. Långa inlägget och det där ska hamna i famnarna hos Andreas Isaksson. Men det gjorde du inte alls det. Nej, det är bättre om man tar den säker för den är osäker. Han gör helt rätt i den situationen. Svårbedömd boll och det är naturligtvis vinden som är väldigt by. Den växlar fram och tillbaka här på stadion som ställer till det. För någon sol i ögonen har han inte. Isaksson. Hörna Älvsborg. Gudmundsson då med vänsterfoten. Då blir det inåt skruvat. Martin Andersson tar fart. Och till Gregson Olsson. Johan Karlsson klipper till. Inte så tokigt, ett par meter över. Hade behövt få ner lite mer kropp över bollen. Johan Karlsson, 26 år gammal, har Hornhycklingen som moderklubb, men kommer från Åtvidaberg till Älvsborg i år. Andreas Johansson. Barsson ute till höger. Landar på Arvhag. Vackert nummer av Niklas Rask. Nådde inte hela vägen. Frej då, vad kan du hitta på? Fastnar på mittfältsduon Ren och Persson. Karlsson igen då med en boll i djupet för Frejd. Vi ser att han har ett otroligt driv i steget där mot Patrik Eriksson Olsson. Jag tror det är en kille som kan bli bra på sikt. Han är som du säger väldigt, väldigt bra driv i steget. Bra fysik. Han är already going in närkampen. Och det enda som saknas givetvis är rutin och det kommer. Barsson då på högerkanten, möter Niklasson, vänder in på banan. Fastnar på Martin Andersson som pustar rejält i Älvsborgs backlinje nu. Han har fått jobba stenhårt, Martin Andersson. Klarström. Han är så ung på högerkanten. Kan det här bli något för Älvsborg då? Mikael Andersson släpper bollen, men där fanns ingen Älvsborgare att hantera det. Nej, det är Älvsborg har kommit runt i bra inläggspositionet ganska många gånger utan att sätta pricken över hit kan man säga. Det är nära men inte riktigt. Bengt-Arne Strömberg genomför sitt tredje och därmed sista byte i matchen. Och Martin Andersson, ja han pustade ordentligt sa han pustade så mycket så att han var tvungen att byta. In med nummer 14, Joakim Alexandersson. Och Alexandersson går direkt in på mittbacksposition. Samma som Martin Andersson hade. Barsson. Får med sig Rask. Understöd, Rask bollen där då. Kan Djurgården ha hittat inlägg. Stämde sig lite för sent där Niklas Rask. Mikael Andersson då. För Klarström nu på högerkanten. Han rör sig över stora ytor. Klarström och han rör sig bra. Men det där är plock potatis för långa Andreas Isaksson. Det är första gången jag ser Klarström i den positionen. Han trivs bäst. Ett utmanar längs kanten. Och inlägget i det fall var väl om han är tagen av Isaksson. Djurgårdarna då, Chanko Mattiasson och nu kommer vilan ut precis som han ska komma, väldigt distinkt och bra där. Släpparen är Älvsborg-spelare. Men han gick aldrig för boll och där har vi ingen offside.
Och nu ser vi att Sören Åkerby är på väg att förbereda ett byte. Det är Jöns Kusiasar som ska in. Tre mål hittills i årets allsvenska. Och nu haltar Andreas Niklasson på vänsterkanten, på vänsterbacksposition för Elfsborgarna. Han tar sig åt sin vänstra vrist. Och det är olyckligt, för det är alltså färdigbytt. Sören Åkerby plockar ut Abbe Barsson. Med rötter i Ghana, Jöns Kusiasar in på banan för Djurgården, 21-åring. Det är ganska målfarlig bänk Djurgården här idag, som jag säger. De är stort för 8 av Djurgårdens 14 mål innan, inför matchstart. Så, som sagt, det måste vara en bra situation för Sören Åkerby. Jag har kille som har bevisat det i år tidigare att man kan göra mål på det hela nivån. 9,5 minut bara kvar att spela på Stockholmsstadion. Djurgården leder med 2-0. Och det händer så att man skulle hålla i detta. Så går man alltså upp på 23 poäng. Och återigen, Billy blandar sig i tätstriden i denna besynnerligt täta och trånga allsvenska. Ja, det är det. Jag tänkte att det är inte många lag som inte är inblandade i tätstriden. Kusiasar då, vad hittar du på? Stefan Rehn. Rask. Mycket yta på högerkanten där Mattiasson nu har tagit plats istället för Barsson. Mattiasson mot Niklasson då. Nej, för djupt inlägg och inspark Elfsborg. Marcus Karlssons solonummer. Bägge ytterbackarna i Djurgården har varit väldigt bra idag. Rask och Karlsson. Bra både defensiven och offensiven. Marcus Karlsson som har spelat på de flesta platser i Djurgården, men nu har alltså funnit sig till ro på vänsterbacksplatsen. Och här får vi väl säga bättre än någonsin där. Han kommer ifrån Rimbo ursprungligen och har varit en session i Norrtälje. Det gör sin sjätte säsong i Djurgården. Tack vare hans form av en lovande U21-landslagsman, Mikael Dorsin, och inte kunna spela eller ta en ordinarie plats denna säsongen. Stefan Rehn. Jens Johansson då. Gudmundsson. Två Elfsborgare mot 4 djurgårdare. Johan Karlsson stöter till och har en ganska bra yta, men Gudmundsson får inte tag i bollen. Avväpnas enkelt av Marcus Karlsson. Lolosanko, lite slarvig. Får med sig bollen ändå. Andersson släpper ut mot Ung, men når inte fram. Marcus Karlsson är där. Åker lite snålskjuts faktiskt på Elfsborgaren där, som var Mikael Andersson. Ser relativt roligt ut. Vi tittar på det igen där. Niklasson, vänsterbacksposition. Verkar inte vara någon större fara med Niklasson. Han gick och höll sig ordentligt om bristen ett tag där, men har kvicknat till. Nu ser det ut som att Djurgården ska byta in Johan Wallinder. Allt medan Mattiasson då söker löpvägen för Lolosanko, men når inte fram. Nej, man var tvungen att få lite lift på bollen i det läget. Avhage hade bestämt sig att han skulle stå kvar där och försöka läsa passning, så en liten lyftning på bollen där skulle ha varit, innebär att Shankar skulle ha varit ganska ren.
Johan Wallinder tar av sig underdragskläderna och då vågar vi väl tippa på att det är Mattiasson som går ut, vad vill du? Ja, det är, tror jag. Det är ingen stor chansning för Mattiasson. Det är ganska ovanligt dessutom att spela på en höger anfallsposition. Wallinder förmodligen skulle passa in betydligt bättre det, om nu det finns givetvis inte en Djurgårdsspelare som har fått någon känning eller någonting givetvis. Det har inte sett ut som, så att vi lägger väl pengarna på att det är just Mattiasson som ska gå ut. 5 minuter kvar att spela alldeles strax. Och vi konstaterar att Trelleborg har stora, stora problem. 4-0 nu för Häcken. Målet den här gången är från en annan stor forwardstalang, Demba Nyré. Johan Wallinder, 3 mål har han gjort hittills i årets allsvenska. Byter med Christer Mattiasson som möts av kraftfulla applåder av järnkaminerna, och det får vi säga att han var värd idag, va? Ja, absolut. Är man får det om man gör mål, då har man sina applåder givetvis. Wallinders första bollkontakt och han har ganska mycket yta. Ska vi se vad den snabbe Jons Kusiasar kan hitta på, men han fick aldrig den långa bollen. En annan kille som hade det ganska tungt inledningsvis i säsongen. Han gjorde 2 mål faktiskt mot Örebro borta. Men bortsett ifrån den matchen hade det svårt att hitta rätt. Och man såg på honom att han tyckte det var ganska jobbigt ett tag. Men Djurgårdens spel blivit allt bättre. Och förhoppningsvis Wallinder kan hitta tillbaka till den formen han visat tidigare i sin karriär. Magnus Persson då bak för Niklas Rask, Stefan Rehn, Marcus Karlsson, Lomachenko, Kusiasar, vad kan du hitta på? Wallinder! Och det var inte så svårt att se vad han gjorde för fel där. Bakvikt tror jag det kallas för. Han är tydligen inte riktigt hittat tillbaka till den form han visade tidigare, men... Ja, det är en gillande läge, det måste man säga. Och som gammal forward, Billy, aldrig stå på hälarna när man ska skjuta, va? Nej, det är självklart. Och sen dessutom, fan, det behöver så mycket kraft behöver man inte bakom målen. Det är en förnämnd situation, vad pratar vi om, 10 meter. Det är bara placera in bollen. Mindre än 3 minuter kvar att spela nu på Stockholmsstadion. Och så mycket tillägg tror jag inte han har hittat. Sven Holgersson, huvuddomare från Löddeköpinge. Frispark hittar han där dock för Elfsborg. Slår snabbt av Gudmundsson. Vi tittar på Wallinders chans en gång till och ser att det är från den distansen nästan imponerande högt över. Oerhört bra gjort av Andreas Johansson. Ett riktigt kanonmål. Järnkaminerna jublar. Av förståeliga skäl, det var en vacker kombination det. Som vi med glädje ska titta på igen. Wallinder till Johansson. Och Johansson tittar upp och på bort för stolpen, så kommer Lomachenko. Bra speluppfattning. Tittar upp som du säger, och så att Chanko... Det är bara gjort av Lomachenko, för det är... Ja, till synes är det väldigt, väldigt enkelt givetvis att lägga in en boll i öppet mål. Men han hade ganska hög fart och en sån boll som... det är lätt hänt att man kan få lite lyftning på bollen, så det är... Givetvis en lyckat byte att Schenko kom in och gör mål. Schenkos 3:e mål i årets allsvenska för Djurgården. Det var ju Lomachenko som
tidigare här under säsongen. Gjorde det första målet för Djurgården i årets allsvenska också. Och har blivit lite av publikfavorit. Ska vi titta ner emot fjärdedomaren som håller upp sin skylt över hur många tilläggsminuter vi ska få. Om det nu blir någon, i så fall gissar jag att det inte blir mer än en, för det har varit en väldigt, väldigt snäll match det här, utan några större incidenter. Nej, absolut inte. Det präglar allsvenskan i år, måste jag säga. Det har varit genomgående och oerhört ärligt spelet, och det är kul att se. Offside. Jons Kusias har. Jag tror publiken på det här sidan vill ha ett Niklasson långt ner på sin vänsterbacksposition. Två tilläggsminuter har huvuddomare Holgersson hittat ändå. Och vi tittar på den situationen och tittar på Niklasson där. Och det där, det var ju inte offside då. Spelarna var i linje med varandra. Och det får man ju som bekant vara nu för tiden. Och Billy då med 1,5 minut kvar att spela. Vi kan med 100% säkerhet konstaterar att Djurgården tar en 3-poängare och hänger på i toppstriden. Och de eventuella frågetecken som såddes efter 0-2 mot Norrköping tog det väl då med detta vara borta? Ja, absolut. Jag tror att man kanske inte ger Norrköping den beröm de har värt. Det var deras första vinst på hemmaplan visserligen, men jag har sett en del Norrköpings match och de har spelat ganska bra fotboll stundtals, och matchen innan var de till och med bra i en bortamatch, jag tror de med IF Göteborg, så tendensen är att Norrköping var på gång var det. Djurgården givetvis är inte så pass överlägsen att de kommer att springa igenom allsvenskan, så enkelt är det inte, men de har visat det ett bra homogent lagspel idag. Det, samtliga lagdelar har varit bra. Tittar på chansen innan vi diskuterar Elfsborg. Där har vi en ny offside på Jons Kusias har. Får vi titta på den situationen igen. Jag tyckte att det här såg mycket, mycket mer offside ut än den förra situationen. Ja, det... ny offside, och då kan vi väl passa på att prata lite Elfsborg då, Billy, och får väl då konstatera att luckorna efter Svensson och Berglund inte riktigt har lyckats fyllas. Nej, det är tråkigt. Jag tror att gulliganerna som är här i ungefär 20-30 man stark klack får börja hoppas mer och mer på nyförvärven, ja, till Janowski och brasilianaren Bruno. Ja, det behövs nytt blod givetvis, det ersätter de som man har förlorat, men varför ger de här killarna en chans med? Det är många unga lovande talanger i Elfsborg, och det tar tid, det tar ett antal matcher innan man kan ersätta så pass tunga namn som Berglund och Svensson. Det gör det absolut, men vi kan konstatera att Djurgården vinner mot Elfsborg på Stockholms stadion med 3-0. Och vi tittar på statistiken och kan konstatera att på de, ska vi säga, offensiva variablerna så är det Djurgården för hela pengen. Avslut, hörnor, offside. Man hade mycket boll. Ja, det hade de. Men som vi ser att Elfsborg var framme ett antal gånger. Inte minst i andra halvlek. De hade ett par situationer som borde resulterat i ett mål i alla fall. Och,